Jag tror att jag började redan 2002 när jag var utbildad massageterapeut. Och i samband med att jag studerade naprapatskolan 5 år med praktiken så masserade jag på köretondel. Till mig har kommit allt från hotellgäster till idrottsfolk och externa gäster. Var patienter utifrån som kan söka efter rygg- och nackproblem eller idrottsskador. Vanligaste problem är rygg- och nackproblem. Och det kan vara så att man sitter under längre tid. Och det kan vi förebygga med massage, stretching, naprapatbehandling. Men även med övningar. Det roligaste är att man träffar så mycket internationella gäster från hela världen. Och allt, man kan behandla allt från massage till naprapatbehandlingar till sådana skador som de inte har vetat om att man kan hjälpa dem med.